Monkey Phantom Creations. Okej, vad i hela friden är det där blåa för någonting? Akta det för alla stup. Alltså detta är livsfarligt. Jag tror någon har dött här innan för att här ligger så här en väska här. Det är som någon har byggt en fälla typ. Det borde inte gått. Vill de inte ha oss här? Kamouflagenät och grejer, alltså. Jävlar vad ambitiöst. Det här känns inte bra. Vad är det ens? Det ser ut som något väldigt okristet. Oj! Wow! What the fuck? Ta det lugnt! Vad gör ni här? Åh nej, det är de från Mad Max. Ja, det här är Mad Max ju. Det är lite, vad ska man säga, awkward för oss det här. För ni är ju skåningar och ni ska ju vara döda nu egentligen. Ja, vi är från Västmanland och vi hatar ju Skåne så. Ja, precis. Vad menar du? Jag vet inte om ni har märkt det, men det är ju typ lite virus här och där. Vi märker inte så mycket för vi åker ju mest Mad Max här. Ja, det är allt vi bryr oss om. Så ni har förstört hela Skåne med ett zombievirus bara för att kunna leka Mad Max? Exakt. Jävla. Ser ni, den här som jag åker in i här. Det är viruset, säger vi. Aha. Så det är liksom virusbeaconen där. Ja. Som skickar ut virus. Rent spontant, så här efter att ha träffat er första gången. Så känner att ert första intryck har inte varit sådär bra. Nej, inte på mig heller faktiskt. Jag känner att ni behöver nog dö. För jag har brott mot skånigheten. Vi springer! Hejdå. Vad händer? Wow. Jag skulle precis trycka på skjut och bara nope. Jag är fortfarande kvar och vid liv. Jag kommer, Felix. Ah, fuck. Alltså, jag kommer nog dö. Okej, fly därifrån. Ta mina grejer om du kan. Jag kommer inte hinna göra det. Alltså, hur vågar ni invertera vårt Mad Max-samhälle? Okej. Så. Nu jävlar. Vi ska dö. Vi ska se och dö, alltså. Jag ska försöka springa tillbaka direkt och hämta alla mina grejer igen. Ja, jag med. Ingen spoiler, så. Ingen spoiler, så. Vänta. Det låter som de kommer att attackera oss igen. Nej, alltså. Jag vet inte hur, men jag har fått superhörsel. Vi ska komma med en fredsgåva nu. Ja, precis. Mina knytnävar i ert ansikte. Oh, nej. Någon skjuter Mad Max. Vem fan skulle kunna skjuta Mad Max? Mad Max har inga fiender. Alltså shit, vad dålig jag är på sikta. Nej! Ah! Vad har du emot Mad Max? Det är som om ni... Det är en bra film och så, men jag vill inte leva i den. Ja, det är så med många filmer. Man vill inte leva i den. Känner den här basen är väldigt ambitiös alltså, jämfört med vår. Vad är vår bas ambitiös jämfört med er? Har ni inte sett den? Den är nej, de kommer dit alltså. Ja, vad bra. Nej, jag åkte ju rakt ner i vår vallgrav med min motorcykel, så jag har gett upp lite att komma någon vart. Är det där du, Andreas? Nej! Yes. Nej! Ja, jag fick honom. Om du kan, rädda mina grejer nu. Ja, var är de? De ligger där någonstans. Där är en ryggsäck som flyter i luften. Har du mycket utrymme? Totalt. Jag har inte det. Jag har typ inget. Men den ligger här. Det ska jag inte, nej. Alltså, vår bas är ju livsfarlig. Varför har vi byggt den så här? Nej! Hur går det i din kamp? Det går inte så bra. Min kamp är inte så bra, alltså. Ja, det var inte ens meningen att det skulle bli sådär. Alltså det är ju revolver mot rocket launcher här. Det är det att det laggar så jävla mycket för mig nu. Så att jag vet inte vad jag gör. Yes! Fuck. De tog min väska nu. Vänta, nej, jag tog inte väskan. Tack för idén. Nej, jag tror... Fucking shit. Ja, vänta. Jag dog, men jag har fortfarande kvar en raket från min rocket launcher. Nice. Yes. Ja? Yeah. Vi kör raketpojkarna nu. Raketpojkarna? Fast... Tror inte att vi kommer skjuta raketer för det är konstigt. Nej. Vad fan är det? Nej! Nu ska ni få! Nej! Hela tornet! Egen lysande penis ska förstöras alltså. Nej! Där har vi den! Nu har vi kastrerat dem! Nej alltså fy! Vart är du någonstans? Ge upp din position så vi kan ha kul här. Nej! Jag har raketer! Nej. Oho. Men det sprängs tillbaka mig. Sluta vägg där alltså. Ni behöver få lite mer ljus. Jag tyst där alltså. Jag vet inte var Basse är. Ja, där är han. Nej. Var är han? Han är uppe i Var det Musse Pink som du känner där? Åt vänster uppe i backen. Vad sa du till vänster? Oh, nej. Min position har blivit avslöjad. Jag ska skjuta ett skott till sen får jag faktiskt komma fram ur The Woodworks. Men fan, inte på mig. Alltså, bara på mig också. Det här går jättebra. Vad har du emot mig? Jag har ingenting emot dig, jag vill bara döda dig, Walter. Ja, jag märker det om och om igen. Okej, nu ska jag hoppa över. Kommer detta gå? Ja, väldigt tveksamt. Kommer det gå? Nej, det kommer inte gå, eller?
Nej, det gick. Jag bröt bara benet. Wow, okej, jag blev dödad. Jag glömde ta min väska. Det var det jag kom hit för att göra. Ja, det hade så kul med att skjuta på dem så att du sånt där. Oh, vänta, det är natt. Jag stannar hemma i natt. Det är nog bäst alltså. Vi kan ha lite vapenvila nu. Ja, nej. Det här är ju skitfarligt för mig. Jag törs inte springa ut nu på natten. Då kommer jag dö av det istället. Ja. Låt inte så nöjd, Basse. Ja, jag börjar tro att det är du som har gjort det här viruset. Nu ska vi inte snacka skit. Har vi några zombies i borggården, tänker jag. Fast det stämmer inte redigt, för det är ingen borg. Nej, inte vad jag kan se i alla fall. Nej. Menar du zombies eller att det inte är en borg? jag kan inte se att det här är någon borg här. Okej, jag kollade bara väldigt dåligt, Basse. Det finns zombies i läget. Är det överallt, typ? Nej, här var bara en. Jag ser er vallgrav på min karta här, alltså. Ja, den är så snygg. Jo, man ser faktiskt den. Jag vet inte om man ser vår mur överhuvudtaget. Den är bara ett block bred, visserligen. Alltså, man ser någonting. Gör man det? Ja. Det är lite mörkare brunt än det andra bruna runt omkring. Det, typ. Inte lika imponerande. Nej, inte alls. Okej, men du är ändå rätt så säkra här ändå. Nej, här är en jävla hjort här nu. En hjort? Ja, jag dödade den. Inte alls, Stefansson. Vad fan. Den är död nu. Det är gjort, Basse. Bra. Klipp bort det där. Nej. Wow, vad gjorde du? Jag skulle bara testa. Ja, igen. Funkar det här skottet? Jag måste testa det. Okej, det var tur. Vänta, funkar nästa skott? Det var ju tur att det funkar också. Vänta, funkar nästa skott? Sen när de väl kommer så var alla skotten slut. Men de funkar för när jag sköt innan. Jag ser Walters pannlampa. Alltså, trots att jag inte kan se landet där borta. Jag ser det som genom dimman. Nej, så du ser vart jag är hela tiden. Inte hela tiden, utan det kommer liksom, ibland så bara blinkar det till någonstans. Och bara, oh, där är Walter. Så du kanske borde ta av den, Walter, om du vill överleva. Nej, jag har hört att det är Fly with the Kids. What? You're bleeding. Nej, snälla någon. Zombies. Yep. På muren. Skjut dem. Du, Basse. Det är fullt av dem. What? Fullt med zombies i basen? Yes. Det här är inte bara för vår PR. Så ska vi nu kunna så här, marknadsföra det här som ett nöjesfält. Ja, precis. Oh, jävlar. Wow. Var det du? Japp. Okej, jag ska inte skjuta i basen längre. Nej, skjut inte raketgevär i vår bas. Tips. Jag känner att det varit en väldigt lugn dag hittills alltså. Förutom den där horden med zombies som kom tidigare. Jo, men det är man van vid det här laget. Jo, faktiskt. Vi är i alla fall relativt säkra här. Hör du att de tror att de är säkra? Nu kommer de här röstarna i mitt huvud igen. De pratar. Vad gör de där? Jag är här. Jag ser deras läge nu. Där nere där. Sticker utan mig. Va? Sprängdes du? Det minar överallt. Jävlar, det här är Mad Maxigt om inte det. Jag hade inte sett den filmen. Alltså, ni får ju stå stilla när man skjuter på er. Som Walter gjorde där. Det var bra, Walter. Ja, precis. Fortsätt göra så. Ja, jag vet vart ni bor nu i alla fall. Innan var jag lite tveksam till vårt läger. Nu så här i efterhand känner jag att det var inte så dumt ändå. Ja, faktiskt. Det är väldigt bra. Jag just också att det är typ så här en halv... Nu skjuter de på oss! What the fuck? Okej, jag kanske ska gå härifrån. Nu så är ni fortfarande nöjda med ett så kallade läger. Jag vet inte var de är någonstans. Vid ruinerna. Alltså, jag kan inte se så långt, tror jag. Vi fick dem. Alltså, jag kan verkligen inte se var de är någonstans. Jag tror inte jag kan se så långt. Seriöst? Wow, alltså min dator suger. Ohohoho! Jävlar, okej. Jag tror inte jag kan vara här längre. Där har vi någon. Fuck! Åh, jävlar. Fan håller de på med? Håller de på att spränga? De håller på att spränga. Typ allt vi har. Det var lågt. Du gick på mina, tror jag. Du bara råkar stå precis bredvid när det hände, ja. Nu är jag trött igen. Måste dricka öl. Är det så man brukar göra? Låter alltid lika dumt när det säger så. Jag vet. Fan. Stuka i foten. Drick lite öl. Wow, här var det inte mycket kvar, nej. Ja, det betyder att du är här någonstans. Där är du. Jag gjorde allt det här med bara nävarna. Åh, nej! Åh, yeah! Vadå, borr du här? Nej, det var inga. Wow. Okej, jag räddade lite grann. Jag har en rocket launcher, tror jag. Och jag har... Så jag kan reparera dem. Så det, vi är faktiskt inte chanslösa just nu. Alltså Felix, är du vid vår boss? Nej. Kom och kolla på vad de gjort. Vår boss är bara en hög med ruiner nu. Wow, du. De har verkligen gjort det ultimata hånet här alltså. De har byggt en extra sån här penisstaty. Fast av ruinerna från vårt slott. Alltså det där är ju som att pissa på någons lik. Det ja, bokstavligt nästan för ja, det är en faktiskt. Penisstaty. Ja, faktiskt. Ja. Riv ner det här hedniska verket. Jag är så ledsen nu.
Jag vet inte, jag inte låter ledsen för jag kan inte skådespela, men jag är faktiskt ledsen. Så ledsen? Okej, jag känner att jag vill inte vara här längre. Det är för många dåliga minnen nu. Vi hade så många fina minnen och sen så kom de vara sprängde. Nej, nu går vi till attack, känner jag. Ja, nu jävlar. Jävlar, där sprängdes våran bro. Vad hände? Jag vet inte, det smäller. Det smäller överallt. Nej, där röker sån terrass. Det var väl lite synd, va? Jag ser inte ens vart de är någonstans, Andreas. Jag heller, jag tror de är för långt bort för att jag ska kunna se. Ja, alltså, det är GG för mig. Nu, jag ser bara vårt läger falla sönder här. Jag gömmer mig. Nej, jag dog. Felix, jag har en plan. Nu ska vi göra dem en liten överraskning när han kommer tillbaka. Detta är någonting som jag länge velat göra. Ni kommer nog tycka att det blir en väldigt spektakulär överraskning när ni kommer hit. Ja, jo, det tror jag också. Men vi ska inte låta den spektakulära överraskningen förstöras av zombies, så... Nej, så sköter du zombierna så fixar jag överraskningen. Ja, jo, jag ska bara vara lite bättre på att sköta det. Åh, oh, hela fredag gör du? Fuck! Vad gör du? Okej, Skjut inte någonting! Okej, okay, jag ska inte skjuta någonting. Det där gick lite halvbra. Ja. Kan man säga. Okej, okay, är du vid liv? Jag är vid liv. Är du vid liv? Ja, jag är vid liv. Ja, bra. Det är det som glider quickly. Ja, det kan man säga. Ja, då ska vi tillbaka till lägret. Rösterna från våra huvuden har kommit hem. Kanske dags att göra slut på dem för en gång för alla. Okej, jag vill att ni ska ta en titt på er torn. Gå så nära ni kan. Jag vet inte varför vi litar på fienden. För detta är sista gången så ni får se det. Jag ramlade i ett hål. Oh yeah. Okej, okay, vänta, okej, okay, ja, där flög okay. Allting bara rasar ner på mitt lik, verkligen allt. Jag måste ju säga att ni vann. Jag trodde inte att ni skulle vinna faktiskt. Ni får tillbaka Skåne, vi tar tillbaka viruset. Alla blir människor igen. Det känns bra. Men nu måste vi bara hitta Hasse Kvinnaböskes så här zombie och återuppleva den. Sen så kommer Skåne kunna växa igen. Han är den enda fruktbara zombie. Precis, så där har vi säsong 2. Nu finns det egentligen bara en sak kvar att göra. Och döda dig! What the fuck? Du är den mest irriterande av alla. Du är mycket värre än alla zombies alltså. Vi går såhär super science style. Vilken twist. Du dödade min bror. Nej, jag är din bror. Så vad fan är detta? Så jävla absurd. Oh shit, jag ser månen är nere i marken. What? Det är jätte konstigt. Det här har verkligen typ så hoppat över några hajar nu alltså. Det var C-knappen där. Jag önskar också att jag kunde trycka på C-knappen så jag kunde se marken, men det går inte. Alltså. Wow, nej! Jag dog! Oh yeah, motherfucker. Jag känner att vi fick en ganska bra slut på den här serien. Ja, faktiskt.